Hi and welcome to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change and conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. God morgon! God morgon! Du, jag tänkte... Förra veckan så pratade vi om det goda samtalet. Vad är det som gör det? Ja. Vi börjar närma oss valtider. Eller vi börjar närma oss valet. Har man ett gott samtal tycker du i politiken idag? Jag måste säga att jag hörde den 2 timmars långa samtalen i radio. Och jag blev allt förskräckt. Därför att man bara går på varann. Utifrån det vi pratade om förra veckan då med det goda samtalet. Vad saknar du där? Jag saknar att de lyssnar. Verkligen lyssnar och försöker att på ett lugnt sätt svara. Och inte gå på varandra som fiender. Det känns väldigt jobbigt att höra på. De hinner liksom inte, de har inga pauser eller? Nej, det är klart de ska hinna alla ämnena på 2 timmar och alla ska vara värst. Hur ska man... Det kanske är fel på uppläggningen. Det går inte att på så kort tid alla ska komma med alla sina åsikter. Man kanske manar till såna här konstiga sammandrabbningar. Så vad finns kvar i dig när du har lyssnat på sådana här program? Vad är kvar då hos dig när det är slut? Hur känns det i dig då? Ja, jag är ledsen för att behöva höra på den här osämjan. Så det gör dig ledsen? Ja, det gör mig fundersam på hur ska man kunna göra det på ett annat sätt. Jag tror att det inte alls är enkelt att vara politiker och strida för sina åsikter jämt, men det kan inte vara på det här sättet att gå på varandra. Tänk att våga lyssna på något som är bra på den ena och den andra sätt och kanske slå ihop 2 bra saker, vad vet jag. Men det känns inte framkomligt. Nej, alltså det blir både för partipolitiskt hållande liksom inom varje folla, ja. men det blir också väldigt polariserat. Ja, man kanske kan se saker, man kanske kan se åsikter som skulle kunna gå och jämka till det bästa för oss. För jag tänker också i de här tiderna nu när det är så mycket larmrapporter om allting så blir man skrämd, och när man blir skrämd så blir man gärna protektionistisk. Man vill man vill skydda sig och det sina. Och då blir det ju ännu viktigare att man har ett samtal där vi kan mötas. Ja, och man tänker på hur det verkliga svårigheterna, det är ju egentligen att hela jorden ska överleva. Mm. Vem talar om det? Det är väl egentligen dit vi ska. Att hitta möjligheter att leva efter jordens möjligheter. Och för framtida generationer. Det är väldigt lite om det i samtalen tycker jag. Ja, jag tycker inte man kommer dit. Ja, men det blir ju som en debatt blir ju mer som en slagkamp. Det blir som en boxningsmatch. Ja, tänk om man hade ett ämne varje dag och gick igenom med varje parti och var och en fick lägga fram sin bästa sak och så fick man rösta om det. Tänk om man kunde göra så. Och jag tänker att det vi behöver idag är ju kreativa och innovativa förslag. Inte liksom mer av det gamla. Nej, så att vi får ett hopp. Det slog mig faktiskt det där ett samtal. Jag såg en film en gång möte mellan en björn och en hund. Ja. Som inte började liksom bråka och försöka döda varandra. Utan de började leka med varandra.
Och det såg man på deras leksignaler. Vi ser ju det på hundar också, att man vet ju om en hund är arg eller om den är glad, om den viftar på svansen och den är liksom... Ja. Det finns signaler som visar att man är villig att möta den andra. Och vi ser kanske inte de där signalerna lika mycket, men det man har sett i lekforskning då, det är ju att när vi leker fast som vuxna, då behöver det vara några, och det gäller barn också, men det gäller, i det här så kan man ju översätta det, att ska det vara lek så att det blir ett kreativt samskapande som ju leken är, då behöver man behöver ha en samstämmighet, ett ömsesidighet och ett turtagande när man liksom ger och tar av varandra. Det är då man får det goda samtalet. Ja, så det Precis finns... det vi kom till då. Det gäller ju här också. Att få det goda samtalet. Men vi har skaffat oss en samtalsnivå som är väldigt låg. Där vi slåss istället för att samtala. Slåss istället för att lyssna. Och det kan man ju, här gäller det stort, det gäller ju inom familjen. Man når ingenstans genom att bråka fram någonting, utan det är ju att försöka hitta varandras bästa sidor och göra det bästa. Och komma överens om tillsammans vad är bäst för oss. Jag tycker man skulle kunna översätta det på vad är bäst för oss i landet. Jag tror vi behöver hitta ett nytt läge i det här politiska systemet och också i media. Och, precis, jag tycker det var jättebra det du sa. Att man kan ha ett ämne i taget som man verkligen lyssnar Ja, på. och alla får lägga fram sina bästa åsikter där. Tänk om man kunde göra det. Då kunde man med lugn och ro gå igenom det här och förstå det. Men hur ska vi kunna ändra på riksdagen så att det blir som vi skulle vilja? Tänk att ta en sak i sänder. Mamma, du får bli statsminister. Ja. Vi säger det för en dag. Okay. Thank you for being with us and we hope you'll be back next week. Bye. Bye.